Väldigt stillsamt område och trevligt folk. Det vinkas och det snackas och det sägs hej och folk frågar var man ska och var man kommer ifrån och har förslag och råd och dåd. Men nu är det dags att äta lite frukost och sen fortsätter jag min resa norröver. Och vi får väl se var den leder. Det är rätt bra att inte ta ut några för mycket tankar i förtid. Men jag har lite planer. Så jag tror det blir en bra dag. Ja, är man i England så äter man en engelsk frukost. Det här ska bli gott. Lite juice och så kommer kaffet snart. Nu är jag redigt hungrig för någon kvällsmat blir det inte. Vi tar den långa omvägen hem. En gång till min vän. När jag det här lilla trevliga stället kör ut här på vänstersidan så får vi se, vi ses en annan gång. Nu ska det bli skönt att komma iväg. Klockan är 9:30. Rätt så gott. Få en extra timme. Tatt det lite lugnt. Satt och jobbade och redigerade film igår till hon var närmare 1:30. Jag behövde sova lite. Så det är livet som YouTuber på 2 hjul. Kommer köra lite sådana här vägar upp längs med kusten och se hur det funkar. Sen blir det lite motorväg lite på slutet. Jag hade faktiskt lite planer på att jag skulle köra inom Wales bara för att det är en rätt häftig bro där som jag tänkte jag skulle prova. Vi får se. Sen kommer jag vända neråt mot Dover kan man säga. Och en riktning mot Eurotunneln. Men det är långt fram. Det känns som en annan värld. Den kan ju inträffa närtid, men man vet aldrig. Man vet aldrig vad som dyker upp. Tycker ni inte det här är fantastiskt med de här rätt kraftiga backarna och jag vet inte om det framgår, men här går det ju rätt upp ju. Och sen kommer man upp på toppen och så ser man ut över backlandskapet med alla dessa små ängar och får som går och betar och bönder som är där med sina farmgates och öppnar och stänger och grejar och ja, det är som att vara en liten engelsk deckare känns det som ibland. Men ja, nog om det. Nu ska jag njuta turen en stund. Ja, ni förstår själv. Tror jag. Försöker inte röra huvudet för snabbt när jag filmar med hjälmkameran. Men det är fan mig inte lätt det. Försöker också titta till sidorna så att det ska gå att se. Och kikar man lite snett fram. Så tittaren ska få lite upplevelse. Jag har en 360-kamera som är där nere. Men faktum är att filerna blir så jädra stora.
Ja, så de blir så... Jag får nog laborera lite med storleken. För de är 2 gånger 4K. Inte riktigt tror jag. Faktiskt. Men det är inte 8K, men nästan. Och det blir så jädra drygt att jobba med dem. Så jag har... ja. Jag måste hitta på någonting där. Jag har inte riktigt haft tid att sitta och kraja med det. Men nu när jag tänker på det så ska jag se om jag kan dra ner upplösning. Jag kan ju kanske ha en 360-kamera på 1080. Alltså HD bara. Och kanske ännu lite mindre. Det är mest för att det är lite skoj att få kanske möjlighet att ta lite av surroundings. Jag tycker den kommer mest till sitt pass när man kanske kör i bergspass och så. Där det är väldigt spektakulärt och där man måste titta på vägen 100% och kan starta den. Ja, det får utvärdera det. Men man läser lite efterhand. I början, första avsnittet, filmar jag alldeles för mycket väg, jättetradigt. Man är rädd att man ska missa någonting. Och så får man hur mycket filer som helst som man ska sortera i när man ens kan börja klippa någonting. Så det gäller att vara lite sparsam. Faktiskt. Så jag flög lite med drönaren igår och det ska jag försöka göra lite mer. För det var ju rätt så... jag hoppas att ni ska tycka det är skoj när ni får se de filmer. Eller när ni har sett de filmerna när ni hör på det här. Får ni gärna kommentera om ni tyckte det var någonting. Jag tycker själv det är lite roligt att se hur ser det egentligen ut där han är. Så... det som är lite dumt är att man har det nerpackat och jag har mycket med mig och det är grejer ovanpå och så. Ja, man får ta den tiden. Annars blir det med själv ingenting. Ibland tänker man, ska nu stanna igen. Av med hjälmen och av och titta och av och filma och... Men... ja, annars kommer man hem och säger, det var skoj. Så har man minnena själv och det kan man göra ju. Det är helt okej. Men nu är jag ju här för att kombinera YouTubing och traveling. Jag kan jobba lite också. Faktiskt. Det ska bli lite skoj. Prova hur det är. IT-nomad. Har ni provat det någon gång? Se. In här i ett område som bara kört en liten bit och det är mycket mer Revingehed lookalike. Kanske lite sämre mark, gräset är inte betat ner riktigt så som när fåren har gått där och jag vet inte. Jag är på 1400 fots höjd. 400 meter kanske. Så jag vet, det kan ju inte kanske vara det som är grejen. Men i alla fall, som ni ser så är det inte alls det här gröna. Det är inte alls så mycket buskar och inte alls så mycket farmland liksom på det sättet. Precis här. Tänker på V5 och in i Blytons stories om ungdomarna som alltid hittar något skumt på heden. Tänkte man inte så ut så här ungefär. Ja, det kan man inte annat än säga att det ser väl härligt ut. Och jag skulle tänka mig en sån liten tur. Ja. Ser ut som en liten gris. Ni rast där lite. Följa med mamma där. Oj. Det är ner här. Brandon.
What's happening in Brandon? Nothing, I suppose. Oh, what a lovely little castle. Is it maybe a church? Ni ser 25% slutning, det är rätt brant här. Nej, det var en kyrka. Fullpackad hoj tynger på rätt bra i nerförbackarna. Suger rätt bra i uppförsbacken också. För den delen. Men märker det just när man ska nerför. Köra i Alperna. Jag tänkte, fan jag måste bromsa. Speciellt när vi är 2 up. Morning! Och för den spännande väg med floden här. Vet bara att Joan McGregor står där och flugfiskar. Morning! Jag tittar. Dagsöring. Ja, där kunde man väl stått och kastat lite. Det är ingen säger att fiska fluga. Kan ta upp det igen. Ja, ni förstår att jag kör lite motorväg ibland för att jag tycker ju egentligen bäst om dessa vägarna. Eller den här typen av väg. Men så får man kombinera. Kör man ut, kör lite motorväg. Burp. Så kör man lite sådana. Letar man upp sådana här igen. Kör man lite sånt här myser. Sen så kör man lite motorväg igen. Sen så burp. Av. Det drar upp något riktigt kurvigt. Många av de här, men jag har sett någon och den förra jag såg var faktiskt i drift. Den här verkar vara rätt död. Tror ni inte det? Vi får faktiskt köra och kolla. Om det hänger en telefon ens. Nej, den är nu out of order. Eller? Nej, där var grejer i den. Ja, man vet inte. Här jag bodde hos han hade en vanlig sån telefon. Stod på ett litet bord i hallen. En vanlig sån nummerplatta. Mm. Ställ vi ju all äran, där är ju hårnålarna åtminstone stora. Här är hårnålarna små så du kommer knappt runt dem. Filmade inte det men får visualisera. Tänk om det kanske kommer en till. Jag kan säga som så, det var jäkligt skönt jag inte fick möte där. I den hårnålen. Eller dem. Ja, det var precis en flock med hästar som galopperade. 20 stycken hästar som galopperade i grupp när jag fick inte igång kameran. Damn it! Sidan. Och här är ju ganska högt och en helt annan kust. Inte alls den här sandstranden. Eller i alla fall det här låglandet. Så rätt häftigt hoppas ni ser. Även om här är buskar och grejer. Ja, jag håller 40 och tycker det är rätt lagom. Men det är faktiskt 60 miles per hour. Så 100 knutar på de här vägarna.
det är kanske inte riktigt en fullastad BMW då man ska ha. Ja, det är 25% lutning här nere för hela backen. Det är keep in low gear. Det är en BSA. Ja, det är en Rocket. Det är det fina i England att vill man stanna och titta på så stannar man. Kvittar hur fan stossigt det är. För det är kutymen. Parkera där det är absolut mest olämpligt. And you'll be great. Då är vi i Aldburn. Orten där Band of Brothers-killarna var förlagda. Eller soldaterna överhuvudtaget. För sin träning inför D-Day. I och kring Aldburn. Och tänkte jag skulle säga om jag kunde hitta något litet ställe och gå in, och det kanske inte så jädra lätt. Jag hade ju hoppats på någon liten sån klassisk engelsk pub där man kunde gå in och där det fanns lite minnesmärken och inte lite, där verkar ju vara någonting. Vi får väl fråga runt lite. Ja, då är jag i Aldburn och det var här grabbarna höll till när de tränade och väntade. Och jag ska nu göra en liten exkursion här på puben. Det är klart att de gör en liten grej av det här. Men den är ju åtminstone lite mer genuin än det andra stället. Undrar om grabbarna har varit här och hälsat på. Ja, då vandrar jag på samma gata som soldaterna gjorde när de gick från den ena puben till den andra. Tittade på klockan där uppe och tänkte nu är det snart dags. The Blue Boar. Det blåa vildsvinet.
Ägarens morfar var tydligen aktiv och har då satt upp den här lilla memory-grejen eller vad man ska säga. Det är väl lite, som jag sa innan, lite sån här turist. Jag vet inte vad jag ska säga. Turistfälla kanske. Fast det är lite häftigt att ha varit här tycker jag. Some books here I think you might be interested in. It's okay. It's okay. Stuff to look at. Den är 500 år gammal, huset, och kyrkan är från 1100-talet. Ja, lite som bara kyrka alltså. Under Dalby. Ja, då travar jag tillbaka igen. Det är det nästa projekt. Ja, vad säger man? Lite kul att vara här vid Stonehenge, måste jag säga. Jag trodde jag väl kanske inte riktigt när jag åkte hit att det blev en krig. Men det kan man väl leva med att ha sett. Sorry, the heat. The No, heat's it's okay. actually getting It's so bad. Oh, yeah. Germany, isn't it? God kväll, eller vad man nu säger. Ja, idag är det sista dagen i UK om allt går som det är tänkt. Och imorgon ska jag åka tillbaka till Frankrike. Jag tänkte jag skulle summera dagen lite. Jag har inte ätit någonting. Men det har gått jättebra. Jag har kört längs med västra kusten upp till Wales. Körde över bron in i Wales. Körde upp längs med kusten i det här gattet. Floden som är där, eller vad man nu ska kalla det, viken. En lång vik. Rätt onödig tur faktiskt. Jag tyckte inte det var ett dugg skoj. Bara en lång jävla omväg. Som jag blev rekommenderad. Men så är det ibland. Sen så körde jag neråt och satte kosan mot Band of Brothers-orten. Ja, Aldburn var det ju. Så jag var där och gick runt lite, besökte de 2 pubbarna. De hade ju givetvis en massa grejer, eller lite grejer som de hade sparat. Lite så turistfälligt, men rätt trevligt. Jag tog en alkoholfri Guinness, min nya favorit. Och satt och snackade lite och den här killen på den lila vildsvinet, han var rätt trevlig kille faktiskt, lite påläst och han ville visa böcker och sådär. 33 grader varmt, kanske inte riktigt optimalt. När jag sen hade varit där så körde jag till Stonehenge och tittade på stenarna. Och sen så körde jag 2 timmar österut mot söder om London. Så jag har en halvtimmes tid eller en timmes tid till tunneln kanske. Imorgon bitti.
Så att jag inte ska behöva spendera för mycket tid på vägarna. Här är väldigt mycket trafik. Extremt mycket trafik. Hela tiden. Körde förbi en bilolycka nu ikväll. 2 bilar som hade touchat i varandra. Och de är rätt kassa på att hålla till vänster faktiskt. Alla ligger i så kallat högerfilen. Omkörningsfilen. Så där ligger en lång rad och sen är det rent tomt inne till vänster. Det blir jag trött på. Men de griper väl inte bättre. Ja, annars har det ju varit mycket sånt. Småköra, uppleva, titta på byar. Ja, bara njuta helt enkelt. Så det här får väl vara sista för ikväll. Och så säger jag, vi ses imorgon i nästa avsnitt. Jag glömde ju faktiskt att säga stort tack för att du tittar och hänger med. Det uppskattas och tycker jag är jätteroligt. Likea gärna och följ om du vill. Den långa omvägen